Tja, jag är här. Jag tänkte visa när jag och Marcus dödar Eye of Kokolo. Eye of Kokolo har damp. Åh nej! Yes, vi dödar den. Då säger Marcus, vi kan ju döda en till Eye of Kokolo. Nej, vi dödar en Slime King. Ni som undrar hur Slime King ser ut, så får ni se den nu. Okej, då får vi döda Eye of Kokolo och Slime King. Jag dog också. Men jag behöver ju skott också. Nej, jag ska inte ta alla. Ja, men skynda dig då. Var är Eye of Kokolo? Ja, men ta dem då. Hur trygg är du? Ja, hej då. Vi syns sen.